今天岳父过来给我剪头发来了，因为在这边疫情严重，所以不敢出去剪发，岳父过来帮我剪。然后好了，爸爸要给有红剪一下头发，感觉怎么样？啊？感觉怎么样？感觉很有意思。Så det grävmaskin och sedan någon sorts hjullastare eller något sånt. Så det är Volvo står det där. Ta av dem och köra med dem bara också. Så ska du köra? Ja, kan köra god bra. Det kanske de är. Mm. Jag börjar med att spraya lite här bak.这个世界呢，估计岳父给女婿剪头发的很少很少。你这怎么样，老公？我觉得挺好的，感觉很不错。享受，我太享受了。嗯，不错，待遇很好。嗯，然后你把你的衣服也弄一下，这女婿倒的好呀，太好了，我这丈人倒的好呀，这丈人倒的好，嗯，做的小袜子，还有帽子也做了，感觉很可爱，自己感觉我做的帽子很可爱，本来就很可爱嘛。衣服也是我做的呀。对，老婆这啥都好。这是给三嫂做的。我不知道你为什么都这么好，搞得我很不好意思。你这样说我就不好意思。就是我们发了爸的视频嘛，嗯，爸带过来画，嗯，然后我们的粉丝们很喜欢，他们都在夸岳父，嗯，岳父的画好。再说一下，他，嗯，对。Det var det att vi fick ut en video, så det var väldigt många som skrev i kommentarerna. Det var väldigt vackra tavlor och sådär. Det var konstigt. Roligt. Bara en kajsin. Och de vill köra med bara hua. Och så säger de att de skulle vilja köpa dina tavlor. Ja, jag vet inte om alltså det kan vara svårt att skicka dem, men det kanske går att ordna. Jag tror att han borde ha en dobbel och fackväg i. Det vet han med, det är så med det. Men han borde ha en fackväg i. Det är där de har. Det är många fans. Det är ju几千个人、上千个人都在问爸的画画得好能不能买。Det var över 1000 personer som har skrivit.
kommenterat om dina tavlor. Över tusen? Okej. Ja, tack. Det var kul. Det här kunde se sig i bitjäkan, de bara... Ta en kvar bada hudzu fita fita singan. Och så tycker de också att du är cool med ditt pengar. Ta en kvar, ta en kvar bada så... Han bara är en väldigt känslig, väldigt känslig man. Det är lite, nej men så cool personlighet liksom. Så här skägg och målar och sånt. Ja, ja, okej. Okay. De tycker om dig. Jaha, ja. Tack, tack, tack.